Jag heter Thomas Persson, jobbar på Volvo Torslanda. Jobbar med energioptimering på centralt underhåll mot monteringsfabriken och karossfabriken. När vi inventerade vad som drar elenergi på både produktionstid och icke-produktionstid så gick vi in och kikade i detalj mer vad det var för någonting och kom fram till att det var en test- och provutrustning som drar onödigt mycket. Och då tittar vi på vad man kan göra åt det och så pratar vi med underhåll och med teknik. Och teknik pratade i sin tur med leverantören och vi belovade lite förslag och det drog ut på tiden och hela tiden så förbrukade ju elenergi och så tittade vi på vad vi kan göra själva. Det kanske är så att man krånglar till det med en avancerad teknisk lösning när lösningen helt enkelt är att man sköter det manuellt. Så i det här fallet så gjorde vi prover med att stänga av utrustningen på prov då en helg och så slog vi på den sedan då inför uppstarten. Så vi gjorde en liten test och prov, tittade hur det fungerar med en maskin då. Och sen när vi såg att det fungerade och inte blev något problem med uppstart så tog vi fram en rutin. Och så frågade jag produktionen om jag kunde få lite hjälp och visade dem i siffror hur mycket vi sparar. Och de var engagerade och exalterade över detta och tyckte det var jättekul. Så pass stora mängder med elenergi, det är ju samma som att driva 8-10 småhus i ett villaområde. Så att alla förstod att det verkligen var nyttigt det här, både för ekonomin, miljön och så egna engagemanget i det hela också.